Ja, då vill jag säga god morgon och välkommen till dagens forum som vi på Finansinspektionen idag håller om vårt arbete i de europeiska tillsynsmyndigheterna. Som ni ser så filmar vi idag och det gör vi för att vi vill kunna visa det här för resten av landet. Så vi kommer lägga upp den här sändningen på vår webbplats om ungefär 2 veckor. Och det innebär att, som ni säkert förstår, att när vi har frågestunder sen så måste man då ställa sin fråga i mikrofon. Vi har en diger agenda med många talare här idag. Vi kommer få en liten introduktion här från Martin Norres, vår biträdande generaldirektör. Och så kommer vi prata lite bakgrund och lite specifikt om riktlinjer. Och sen får ni en presentation om varje enskild tillsynsmyndighet och slutligen också om det konsumentarbete som pågår inom EU. Så vår förhoppning är att när ni går härifrån idag har fått en bra överblick om det arbete som pågår i alla tillsynsmyndigheter. Innan jag lämnar över till Martin så vill jag bara visa den här bilden. Det blir ju lätt mycket akronymer som flyger omkring. Men de här måste vi ha lite koll på under dagen då, och det är helt enkelt myndigheternas namn. ESA är det samlingsbegrepp som man ofta använder för att slippa säga då alla 3 namnen. Som ni hör ESA så avser man då alla 3 myndigheter. Och EIOPA, det är förkortningen för Försäkrings- och tjänstepensionsmyndigheten, det ligger i Frankfurt. Och EBA är förkortningen för den europeiska bankmyndigheten som ligger i London. Och ESMA är förkortningen för europeiska värdepappers- och marknadsmyndigheten. Den ligger i Paris. Men Martin Norres, varsågod, vår biträdande generaldirektör. Tack så mycket. God morgon allihopa. Välkomna hit en gång till det här frukostforumet som vi har idag. Jag är alltså biträdande GD på FI och det betyder att jag har ansvar för bank, marknader och försäkring. Vilket gör att jag då blir på olika sätt involverad i de här 3 europeiska myndigheterna som vi ska prata om idag. FI är som ni vet en svensk myndighet, men vi påverkas i allt högre grad av det internationella arbetet och den internationella utvecklingen när det gäller såväl lagar och regler och allt mer också faktiskt vår tillsyn. Så hur vi i praktiken bedriver vår tillsyn när vi går ut hos företag börjar också mer och mer då harmoniseras. Många av våra företag är också gränsöverskridande och har varit det ganska länge. Det här har gjort att vi också då behöver bedriva tillsynen gränsöverskridande. Och här har vi i Sverige en ganska lång och fin tradition på det här området faktiskt. Vi har jobbat ganska länge i kollegor med våra nordiska och baltiska grannländer framförallt. Till en början så handlade det här var det framförallt på bankområdet. Nordea var ett av de första kollegorna i Europa och världen faktiskt. Sen har det här spritt sig vidare till försäkring. Och nu senaste året så har vi också fått ett kollegium på marknadssidan eftersom vi har fått en central motpart, Nasdaq OMX, där vi också då har ett internationellt eller ett europeiskt kollegium. Det som har hänt de senaste åren är ju däremot att vi har fått en internationell regelutveckling som har ökat väldigt kraftigt, som jag skulle säga lavinartat. Och det här är ju egentligen inget nytt. Vi har länge på finansområdet så har vi varit så att liksom, regler och praxis har utvecklats internationellt, men då har det framförallt varit i olika globala organisationer som Baselkommittén, IOSCO och IAIS. Och det har framförallt handlat om olika principer. Och sen har länderna gjort lite som de vill när man väl genomför de här principerna. Det som händer nu i EU är att vi tar fram väldigt omfattande och väldigt detaljerade ofta regelverk. Och dessutom ofta i ganska hög takt. Så det är en stor skillnad kan man väl säga. Och det är väldigt viktigt att FI är med och deltar i det här regelarbetet och försöker påverka så mycket som möjligt eftersom det är regler som kommer gälla på den svenska marknaden. Ibland direktverkande. Det är alltså regler som omfattar svenska företag och också då styr det sättet som vi kan bedriva tillsyn på. Det här arbetet tar, det är en
stor utmaning kan man lugnt säga för FI. En ganska liten myndighet trots allt i internationell jämförelse. Så det tar stora resurser för oss. Väldigt många av våra medarbetare måste delta i det här internationella arbetet. Vilket jag i och för sig tror att många tycker är roligt och stimulerande. Kristina gjorde en beräkning igår att vi är med i 90 arbetsgrupper just nu. Och det är bara på europeisk nivå, så då räknar vi inte med de grupper som vi deltar i globalt. Idag så ska vi då ge en översiktlig beskrivning av arbetet i de här tre tillsynsmyndigheterna, EBA, IOPA och ESMA. Vi kommer inte kunna gå in på djupet i de olika regelområdena, utan vi får försöka återkomma med sektorvisa forum där vi kan göra det. Så det här får ni se, tror jag, idag som en introduktion till det europeiska regelarbetet och lite som ett smakprov på allt det som sker och det som vi arbetar med. Jag vill också passa på att uppmuntra er alla, ni som jobbar i branschen och era företag, att delta så mycket ni kan i det europeiska regelarbetet. Svara på konsultationer, ibland åka ner på en så kallad hearing. Det är liksom det sättet som man idag kan påverka hur reglerna utformas. Så när direktiven väl är tagna och vi sitter i Sverige och genomför de här regelarbetena med remissförfarande och så vidare, så är väldigt mycket redan bestämt. Så månen, så att säga, för Sverige att avvika och göra egna tolkningar är ofta begränsad, även om den även finns där ibland. Jag kan också passa på att vi jobbar med någonting som vi kallar för externa referensgrupper, där vi försöker sprida information om utvecklingen på de olika regelverksområdena. Där uppmuntrar jag er också att delta. Vi kommer att försöka jobba ännu mer med det här och skapa fler sådana grupper, för det är ett bra sätt för oss också att få in era synpunkter tidigt, eftersom det gäller att vara med väldigt tidigt, som sagt, om man ska påverka reglerna. För egen del då så kommer jag att delta i tillsynsstyrelserna, som det heter, alltså den översta kommittén i EBA, ESMA och IOPA framöver. Och min bakgrund är ju banktillsyn, så att den organisation jag haft mest insyn i är egentligen EBA, men sen de två senaste åren så har jag haft förmånen att få lära känna IOPA, för jag har haft ansvar för försäkring. Och nu om 3 veckor så ska jag åka ner på mitt första ESMA-möte. Man kan väl säga att de här myndigheterna, tycker jag mig redan har märkt, de har olika kulturer. Precis som det är skillnad på försäkring och bank och värdepappersområdet, så har myndigheterna lite olika kulturer, lite olika inriktning. Men det finns väldigt stora likheter också. Överlag tycker jag nog att samarbetet funkar bra i de här myndigheterna. Man får tänka på att de är väldigt nya. De skapades ju, eller de kom igång 2011. Och de skapades under ganska svåra förhållanden när vi hade en europeisk finanskris. De fick väldigt ambitiösa uppdrag med stora agendor att ta fram nya regelverk och att harmonisera tillsynen i Europa. Och givet det så tycker jag att man har lyckats bra ändå att hitta rimliga kompromisser som vi kan ställa oss bakom. Sen är det förstås så att vi är inte alltid nöjda med den regelutveckling som sker. Det finns många lägen och tillfällen när FI och Sverige inte stödjer en viss regel som kommer till. Men så är det ju i det internationella arbetet, att det handlar om att göra kompromisser. Vi har olika traditioner när det gäller reglering och tillsyn och väldigt olika syn ofta, även inom Europa. Och det betyder att det är nog inget land som är helt nöjt med de regler som tas fram, utan man får se till att man hittar helt enkelt rimliga kompromisser som ändå kan funka för hela EU. Jag tycker ändå att vi också som en ganska liten myndighet och ett litet land har lyckats påverka regelutvecklingen i Europa. Så vi lyckas göra vår röst hörd, även om vi inte har så mycket röster, så att säga, i... När man ska räkna formella röster så kan vi påverka informellt. Och det gör vi genom att vi deltar väldigt aktivt i det här arbetet. Vi är konstruktiva. För om man liksom bara gnäller och är allmänt emot, så då slutar kommissionen oftast att lyssna på en.
Så det gäller att försöka delta så konstruktivt man kan. Och en annan sak vi är bra på, tycker jag, på FI, är att vi är duktiga på att dela med oss av våra erfarenheter från tillsyn och reglering. Så att vi är ganska öppna både med styrkor och svagheter. Och de problem vi ser när vi gör det på den svenska marknaden. Det här gör också att kommissionen och andra myndigheter faktiskt ofta lyssnar på FI när vi framför en synpunkt. Och det här är ett område där väldigt många medarbetare på FI gör ett strålande jobb också. Nu tänkte jag då lämna över till, ska vi se, Kristina Åhlén igen. Tack. Ja, tack. Och som ni ser så kommer vi ha två frågestunder, så det kommer finnas tillfälle att ställa frågor till Martin innan den korta bensträckarpausen. Men det jag tänkte inleda lite med här är ge en liten bakgrund till varför de här myndigheterna finns idag. Och det var så under krisen, som minns säkert alla, uppmärksammade G20-möten när man drog en antal slutsatser att vi behövde mer och bättre kapital i bankerna och bonusar var farliga etc. Men en av dessa slutsatser rörde också tillsynen, där man sa att vi måste bli bättre på gränsöverskridande tillsyn i världen. Och det här var någonting som man då inom EU började arbeta med ganska snart. Så under 2009 tillsatte man en utredningsgrupp, en så kallades en grupp med vice män som leddes av Jacques de la Rossière, som kom fram med en rapport hur man skulle gå tillväga. Och den rapporten låg sedan till grund till det system som vi har idag. Och det gick helt enkelt ut på att de kommittéer som redan fanns, det fanns alltså kommittéer på varje område, bank, försäkring, marknad, där alla nationella tillsynsmyndigheter satt och tog fram rekommendationer och hur man skulle förbättra samarbetet. Men kommittén hade så att säga nått vägs ände. Man måste ge de kommittéerna lite mer muskler. Så det La Rossière och hans kollegor föreslog var att man skulle omvandla kommittéerna till självständiga EU-myndigheter. Det man ville ge de här myndigheterna möjlighet att göra var ju då framförallt att ta fram regler. Harmonisera regler, och det brukar kallas för att de ska ta fram en single rulebook då för hela EU. Och i den här single rulebook har de här tre myndigheterna en väldigt stor roll att spela. Men det är inte bara själva regelskrivandet, utan de här myndigheterna har ju då också uppdrag att harmonisera tillämpningen av regler. Och det innebär att man har möjlighet att medla mellan nationella tillsynsmyndigheter som inte kommer överens när man ska fatta ett gemensamt beslut. Det finns olika ställen i sektorslagstiftningen som innebär att nationella myndigheter måste fatta ett beslut tillsammans. Och lyckas inte där så kan då EBA, ESMA eller IOPA gå in och medla. Även bindande medling då. Men de har också möjlighet att det finns en process kring vilka möjligheter myndigheterna har att gripa in när man märker att nationella tillsynsmyndigheter tillämpar EU-rätten på fel sätt. Och man har också möjlighet att koordinera nationella myndigheter i händelse av kris. Men det var också andra saker som man insåg man måste förbättra. Så det var datainsamling, så att det vet kanske många av er redan att det pågår ett stort arbete kring att ta fram gemensamma regler kring rapportering. Och ESMA, det kommer vi inte prata så mycket om idag, men ESMA gav man dessutom ett direkt tillsynsansvar över just kreditvärderingsbolag. Men jag kan ju nämna det här. Och om man tittar då på just på ESAs regelarbete, vad är det då för output som kommer från de här myndigheterna? Och det vi kommer höra mycket om idag, det är just det som kallas för tekniska standarder. Tekniska standarder är egentligen en EU-förordning som antas av kommissionen. För de här myndigheterna kan ju själva inte stifta EU-lag, om man uttrycker sig så. Utan de tar då fram ett förslag till en teknisk standard som skickas till kommissionen enligt en process som finns
i förordningarna, i ESA-förordningarna. Och kommissionen antar då i sin tur den här teststandarden. Och då blir den i form av en EU-förordning som gäller i hela EU direkt för alla bolag och alla tillsynsmyndigheter. Och precis som Martin nämnde så är det viktigt då att vi, FI, deltar i de här arbetsgrupperna och faktiskt är med och draftar. Och därför vi också prioriterar det här arbetet väldigt högt. Men förutom tekniska standarder så kan även kommissionen då i början av ett lagstiftningsarbete be myndigheterna om tekniska råd. Att man vill höra hur myndigheterna ser. Alltså myndigheterna är ju där experterna finns. Och då kan man höra med sina expertmyndigheter hur man ser att ett visst lagstiftningsprojekt ska se ut. Men myndigheterna kan också då på eget initiativ avge yttranden om saker som har beröring med deras respektive område. Och slutligen då så kan myndigheterna utge rekommendationer och riktlinjer. Och det kommer min kollega Marie prata mer om, så jag tänker inte säga så mycket mer om det här. Jag vill också visa en bild lite grann som beskriver hur det praktiskt faktiskt går till. Som Martin nämnde så har vi en tillsynsstyrelse högst upp. Den består av alla tillsynsmyndigheter i EU, och där sitter också representanter från de övriga europeiska tillsynsmyndigheterna. Dessutom, som vi inte kommer att prata så mycket om idag, det är att bredvid, i det här paketet med de här tre tillsynsmyndigheterna, så inrättade man även en makrotillsynsmyndighet. Och makrotillsynsmyndigheten och de här europeiska tillsynsmyndigheterna ska ju samarbeta. Så i tillsynsstyrelsen finns även representant från den europeiska systemrisknämnden. Men det är alltså tillsynsstyrelsen som är beslutsfattande. Det är där man röstar och det är där man fattar beslut om standarder som ska skickas till kommission eller riktlinjer etc. Det finns också en förvaltningsstyrelse som är mer, som förbereder arbetsprogram och lite mer operativa beslut i myndigheten. Det här är då som en typisk bild. Det är inte någon, varken EBA, ESMA eller Europa, men så här kan det se ut i, när det gäller de nationella myndigheternas medverkan i de olika myndigheterna. Varje myndighet, jag tror att EBA har väl ungefär 150 anställda, ESMA något fler och Europa också ungefär 150 anställda. Så de är inte så många med tanke på det arbetsprogram som de har. Så de är verkligen beroende av att vi då deltar i och medverkar i arbetet. Och vanligtvis ser det ut så här att det finns ett antal huvudkommittéer. Det är olika med de olika myndigheterna. Under huvudkommittéerna finns det då ett antal arbetsgrupper. Och vi deltar då dels i arbetsgrupper där man ofta, det är där ofta själva draftingarbetet sker. Vi deltar också i alla huvudkommittéer och självklart då i tillsynsstyrelserna. Och det här är ju då, det här är då bara den europeiska delen av FIs internationella arbete. Men vi har ju också, som Martin nämnde, även globala samarbeten. Och på FI, hur vi hanterar allt det här, för det är ganska mycket, det är en stor del av vårt regel- och tillsynsarbete, så har vi då på FI internationella samordnare. Så kan det vara en bra ingång för er om ni behöver information etc. Och det är Carina Andersson på försäkring, Oskar Ode för marknader, Johanna Demander för bank och Moa Langemar när det gäller konsumentfrågorna. Jag tänkte inte säga så mycket mer om själva bakgrunden, utan lämnar över till Marie Jespersson, min kollega, som ska prata lite mer om riktlinjer. Varsågod Marie. Hej, Marie Jespersson heter jag då, och jag jobbar på enheten juridisk samordning som leds av chefsjuristen.
Och vi ansvarar då för den övergripande ledningen av juridiska fråga och fungerar även som stöd till styrelsen och GD. Som Kristina nämnde så är det en viktig uppgift för de här europeiska tillsynsmyndigheterna att ta fram regler. Men som Kristina också nämnde så kan de inte ta fram bindande regler på egen hand. Men det de däremot kan göra det är att ta fram riktlinjer och rekommendationer som riktar sig både till tillsynsmyndigheterna och till företagen. Och de kan inte ta fram riktlinjer och rekommendationer om vad som helst, utan de måste hitta stöd i de förordningar som har inrättat de här myndigheterna. Och utifrån vår svenska syn på normgivning så var det inte alldeles enkelt att placera in de här riktlinjerna och rekommendationerna. Vilken status hade de? Och det var kanske framförallt under hösten 2012 som vi satte igång med en grundlig eller fördjupad rättslig analys av de här riktlinjerna och rekommendationernas status. Och på den här bilden då, som svensk jurist i alla fall, så är det ganska oproblematiskt att förstå statusen på svensk lag, regeringsförordningar och föreskrifter som myndigheterna meddelar då efter bemyndiganden. Och allmänna råd. Och vi har också lärt oss att vi måste genomföra EU-direktiv och att EU-förordningar gäller direkt som svensk lag. Men nu kommer ju då frågan, vad placerar vi in de här riktlinjerna och rekommendationerna? Sen var det ju också så att de här myndigheterna inrättades genom särskilda förordningar. Och det finns en ganska stark skrivning i de här förordningarna. Där står det nämligen att företagen och myndigheterna ska med alla tillgängliga medel söka följa de riktlinjer och rekommendationer som myndigheterna meddelar. Och den här skrivningen satte lite myror i huvudet på oss. För att det här är ju bindande förordningar och texten är väldigt skarp skriven, men det är ju ändå bara frågan om icke-bindande rättsakter. Så vi tog helt enkelt hjälp av en seniorjurist, för detta justitierådet Johan Munk. Och han skrev en promemoria om hur han såg på statusen på de här riktlinjerna och rekommendationerna. Och den lät vi gå ut på remiss. Och förra året i februari så tog vår styrelse beslut om dels hur vi skulle se på statusen på de här riktlinjerna och dels hur vi i grova drag skulle arbeta med dem på FI. Och vad gäller statusen så delade då vi Munks bedömning att de här riktlinjerna och rekommendationerna inte bör betraktas som formellt bindande för företagen. De här riktlinjerna och rekommendationerna har en rättslig betydelse som påminner om vad som gäller för svenska allmänna råd. Och vi på FI, vi behöver alltså inte och vi ska heller inte meddela några egna allmänna råd, för att den här skyldigheten att beakta dem ska gälla för företagen. Och vad gäller då för riktlinjer och eller för allmänna råd? Ja, det kan man ju då säga att det är ju rekommendationer om hur man ska tillämpa bindande regler som styr ett företagsverksamhet. Det är alltså hur man kan eller bör tillämpa de här reglerna. Och de anger hur adressaten bör handla. Och syftet med dem är, kan man säga, att det påverkar utvecklingen i en viss riktning och bidrar till en enhetlig rättstillämpning. Och ett företag som inte följer allmänna råd, ska jag säga, kan ju inte vänta sig någon kritik från FI då i det specifika avseendet om man visar att man kan uppfylla då det bindande kravet på ett annat sätt. Men om man då inte följer allmänna råd så kan ju då också FI fråga företaget, hur uppfyller ni den bindande regeln? Och då måste företaget vara berett att kunna förklara det för oss.
Ja, så som ni ser så har ju regelbilden komplicerats en hel del. Både för oss och för alla som ska tillämpa reglerna helt enkelt. Det är fler organ som utfärdar regler och det är också en icke oansenlig mängd regler som kommer. Och så brukar jag ofta få frågan vad som gäller för andra dokument som ESO:na publicerar, till exempel yttranden, frågor och svar, om de har någon, vad de har för status. Och då har vi sagt då gällande sådana dokument att de ger uttryck för ESO:nas uppfattning och kan användas som tolkning och vägledning till allmänna råd. Men vi anser inte att företagen har samma skyldighet att vara med, hålla ordning på de här dokumenten som vad som gäller för riktlinjer och rekommendationer. Och Kristina var ju inne på det här med arbetsgrupper som vi har, och jag tror att ni kommer få höra mer om det här under förmiddagen. Men vi har i alla fall rutiner då i vårt arbete som säger att så snart det läggs fram en sån här riktlinje eller rekommendation i en arbetsgrupp så ska vi på FI verka för att man verkligen att ESO:nas mandat tydligt framgår. Det är ju så att både riktlinjer och rekommendationer och tekniska standarder kan påverka svensk rätt i hög grad. Så att det är väldigt viktigt att vi under arbetets gång när vi tar fram de här också gör en juridisk analys hur förslagen överensstämmer med svensk rätt. Och då menar jag då lagstiftning och våra egna föreskrifter och allmänna råd. Ja, och så slutligen då, hur följa ESO:na upp att vi följer beslutade riktlinjer och rekommendationer. Då är det så att det finns en formaliserad process för det, och den processen finns också beskriven i de här förordningarna som inrättar ESO:na. Och den går i stora drag ut på då att vi ska anmäla in till ESA-myndigheten huruvida vi avser att följa riktlinjen. Och det är ett enkelt frågeformulär med kryssrutor om vi vill följa comply eller om vi intend to comply, alltså vi kanske behöver genomföra någonting eller ändra på någonting. Eller också att vi inte har för avsikt att följa. Och lämnar vi en kryss i den rutan så måste vi vara beredda att skriva en förklaring till varför vi inte gör det. Och det här svaren då som vi skickar in, de publiceras på ESO:nas hemsida. Ja, det var det som jag hade tänkt säga. Jag kan också nämna att den här juridiska analysen som vi la ner ganska mycket jobb på, den har vi sammanfattat i en promemoria, och det var den promemorian som styrelsen fattade beslut om i februari förra året, och den finns tillgänglig på vår hemsida om ni är intresserade. Tack! Ja, tack Marie. Vi fortsätter och nu kommer Åsa Larsson som är verksamhetsområdeschef på försäkring berätta om vårt arbete mer specifikt om Europa. Varsågod Åsa. Ja, god morgon. Hörs det? Ja. Åsa Larsson, verksamhetsområdeschef för försäkring. Och jag ska prata om EIOPA och det som vi vet då, det står för European Insurance och Occupational Pensions Authority. Det är verkligen ett namn som fastnar. Men det talar om precis vad det är. Det handlar om försäkring och tjänstepension och hur vi ska reglera och utöva tillsyn över det. Det som jag personligen då har tagit del av inom Europa, inom EIOPA, det är att jag sedan 2010 så har jag varit medlem i en kommitté som heter Internal Models Committee, som alltså handlar om frågor om interna modeller. De modeller som försäkringsbolagen efter tillsynsmyndighetens godkännande kan få använda, inte bara för att räkna, mäta och hantera sina risker, utan man kan även få använda dem för kapitalkravsberäkning då, om man uppfyller en mängd olika krav.
Och den kommittén har jag varit vice ordförande i under 2,5 år. Nu är jag bisittare för Martin i Board of Supervisors, alltså i Europastyrelsen, tillsynsstyrelsen. Så jag åker på de flesta mötena där. Och jag deltar också i en styrgrupp för en gemensam tillsynshandbok. Förutom att vi har i princip daglig mejlkontakt med Europa i en eller annan form. Jag kan säga någonting om de här olika kommittéerna som finns under Europa. Arbetet är som regel upplagt så att det är huvudkommittéer och sen är det antingen subkommittéer, undergrupper eller tillfälliga arbetsgrupper för olika verksamheter. Och de är i huvudsak uppdelade så att det finns tekniska kommittéer. Där har vi varit väldigt aktiva vad gäller deltagande i att få fram krav och beskrivningar på tekniska områden. Det har handlat om räntor, det har handlat om interna modeller. Nu ligger fokus väldigt mycket på att skriva och finslipa och jobba med de här riktlinjerna men också med tekniska standarder. Där har vi haft ett något övergripande inblandning. Vi har inte varit riktigt lika aktiva utan vi har försökt lägga resurserna mera på de mer konkreta tekniska frågorna. Vi har jobbat väldigt mycket i den grupp som har ett särskilt fokus för gruppfrågor. Eftersom vi ser att under Solvens 2 så kommer vi få lite annorlunda regler för grupper än idag. Eller framförallt så kommer vi få mera tillsyn av en internationell gruppering av företag. Både genom ett nytt konglomeratsdirektiv men också genom gruppreglerna i Solvens 2. Och nu sista året så har vi varit relativt aktiva i konsumentkommittén som är ganska nystartad. Både i Sverige och i Europa så är det ju det här, för försäkring så är det här det viktigaste vi håller på med. Det handlar om Solvens 2, nya försäkringsrörelseregler. Och det börjar kännas som att det här är nästan klart. Och det känns ju bra. Direktivet, Solvens 2-direktivet antogs redan för flera år sedan. Men sen dess, det var 2009, sen dess så har vi ändå pågått arbete såväl med direktivet som med Omnibus 2, alltså samordningsdirektivet då för alla direktiv som har påverkats under åren som har gått sedan dess. Och Solvens 2, jag vill säga, Omnibus 2 kommer att hamna nu då i EU-förordningen under juli 2014. Så att förhoppningsvis så vet vi väldigt snart exakt hur det kommer att se ut. Än så länge har vi väl bara sett utkast. Jag vill påminna om att alla de här riktlinjerna som vi har varit med och ta fram, vi har hanterat dem i referensgrupper på Finansinspektionen och vi har pratat med branschen om dem. Alla dem och även de tekniska standarderna som är de ligger ganska nära de här riktlinjerna men de har en starkare rättslig status då. De ligger ute på remiss, ett öppet samråd och det kommer i två olika vågor. Det har ni säkert sett. Den första, den ska svaras på i slutet på juni och den andra vågen kommer och ska svaras på i slutet på augusti. Jag vill bara påminna om att där säger regelverket för ESO:erna att alla svar ska beaktas. Så att jag vill verkligen uppmuntra er att skicka in unika svar. Inte skicka in en kopia på liksom ett gemensamt svar. Utan har ni en uppfattning som inte exakt speglas av till exempel då ett gemensamt svar från Svensk Försäkring eller så skicka in det. Gör det. Jaha, i Sverige då? Det här är den europeiska vägen. I Sverige, där har vi en lagrådsremiss som kommer i september 2014 och vi kommer då från Finansinspektionens sida med remisser på föreskriftsförslag rörande Solvens 2 under början av 2015. Solvens 2
kommer att implementeras så att det kommer att tillämpas i huvudsak då från 1 januari 2016. Det vill säga att vi hamnar i skarpt läge 1 januari 2016. Men det finns också delar av det som kommer att gälla från halvårsskiftet 2015. Och det är av praktiska skäl att tillståndsärenden, om man som försäkringsföretag behöver tillstånd för olika saker. Det kan handla om hur man får hantera kapitalbasen. Vissa poster i kapitalbasen kommer att behöva tillstånd. Interna modeller var jag inne på. Det kommer att behöva tillstånd. Om man vill använda en förenklad, ja, jag ska inte säga intern modell, men om man vill använda egna data i vissa avseenden för att beräkna kapitalkraven kommer också behöva tillstånd. Så därför så kommer de här tillståndsdelarna kommer att träda i kraft vid halvårsskiftet nästa år. Mm. Jag tror det var allt på det området. Mera då? Ja, då har vi ju den andra stora delen. Det var dels försäkring och det var dels tjänstepensioner. Den andra delen är alltså tjänstepensionsdirektivet som är under uppdatering. Man håller på och förhandlar för fullt. Och i ganska stor omfattning så är de allmänna kraven och sånt hyfsat oförändrade. Men man går ner på en ny detaljgrad i det direktivförslag som just nu finns för förhandling. Och framförallt så är det de här punkterna här som är utökade. Det finns ganska tydliga krav på hur riskhanteringsfunktionen ska organiseras och skötas. Vilken dokumentation, regelverk, alltså interna, bolagsinterna regelverk som ska finnas. Företagsstyrning, vilken typ av uppsättning av interna riktlinjer som ska finnas. Det finns ganska tydliga krav på speciella funktioner, alltså ledningspersoner, hur de ska testas, vad de ska uppfylla. Och det finns ett väldigt stort krav på hur information till försäkrade, alltså möjliga pensionärer, andra ersättningsberättigade, men också medlemmar, och med det menar man ju då arbetsgivarna, vilken typ av information de ska ha. Det finns tydliga krav på regelbundenhet och omfattning och detaljnivå. Det här är, till skillnad från Solvens II då, som är ett fullharmoniserat direktiv, så är det här ett minimidirektiv, det vill säga att det finns en lägsta nivå. Därutöver så finns det alltså möjlighet för lokala ytterligare krav. Och vi konstaterar det här inom parentes att de kvantitativa kraven lyftes i ett sent skede bort ur förslaget. Och från svenskt håll så finns det väl en förhoppning på att det kommer ett tydlig beskrivning av vad solvenskraven, de kvantitativa kapitalkraven, skulle kunna vara. Men det här i direktivförslaget idag ligger det alltså inte. Oj, nu måste jag dra på lite här. Mer då? Ja, det här är en relativt ny kommitté inom EIOPA, och den har också ett sånt här catchy namn. CCPFI, det är helt omöjligt att komma ihåg, men den handlar om konsumentfrågor. Det är en väldigt livaktig gruppering. Den håller lite på att finna sin form eftersom den bara funnits drygt ett år. Under förra året så publicerades och antogs en riktlinje om kundklagomål som vi också har antagit i Sverige då. Ni som kommer från branschen har definitivt sett den, även om det för svensk del inte var så stora skillnader mot de regler som redan fanns om hur marknaden ska hantera kundklagomål. Andra idéer, de har en väldigt stor spännvidd i den här kommittén. Andra idéer som de jobbar med just nu i olika arbetsströmmar. Det är någon liten gruppering jobbar med försäkring för mobiltelefoner. En annan gruppering har precis börjat att hantera en kartläggning av hur flytträttsregler av pensionsförsäkringar och tjänstepensioner ser ut i Europa. Och någon gruppering håller på med någonting om motor- och fordonsförsäkringar. Så att det här är en stor kommitté som kommer in lite på det mesta.
Och det ser vi i styrelsen för IOP, att det här är någonting som man måste fundera på, hur de olika underkommittéerna ska samarbeta, särskilt med den här kommittén, eftersom kunder och konsumenter, det är ju någonting som vi alla är som privatpersoner i alla lägen, och det gäller att avgränsa då vad är så att säga kraven på försäkringsrörelsen eller pensionsrörelsen, och vad är kraven på hur man uppför sig mot sina kunder, sina konsumenter. Yes. Ja, vad är de viktigaste frågorna då? Ja, den som jag brinner mest för, det är nog den översta tillsynen. Att vi har gemensamma regler i Europa, och rimligen så bör vi då ha en gemensam hållning på vad vi ska förvänta oss av företagen, vilka krav vi ska ställa och hur vi ska kommunicera med företagen. Det finns naturligtvis lokala skillnader, inte bara så att det finns skillnader i socialförsäkringssystem och skattesystem och sånt som gör att produkter och marknader och försäljningssätt och allt sånt ser likartat ut, utan det finns ju också sådana skillnader som beror på vanor, kulturer, olika typer av hur man ser på myndigheter respektive företag. Så att där, det finns helt klart ett intressant område för diskussion och för fundera på vad är de gemensamma principerna som styr oss där. För vår del så är det absolut viktigaste det att harmoniseringen i sig inte bara handlar om att vi sätter upp checklistor som man sen bockar av. Så här, det där har de, det där har de och det där måste vi klaga på. Utan mer att vi talar om en riskbaserad tillsyn. Solvens 2 är ju ett riskbaserat regelverk. Och för mig är det intressant hur vi ska tolka det. Hur ska vi hitta ett bra sätt att både riskbedöma vilka risker är det vi ska titta på när vi tittar på ett företagsverksamhet, och vi ska också riskklassificera så att vi hittar ett bra system där inte bara storleken spelar in, utan det kan vara delar som kan ha med storleken att göra i och för sig, men det kan ha att göra med olika typer av risker. Det kan handla om man är ensam om sin verksamhet på en stor del av marknaden, om väldigt många kunder skulle få problem, om det här bolaget får problem. Det kan handla om finansiell styrka, men ja, också om mera kvalitativa frågor, och inte bara hur mycket pengar eller hur lite pengar man har. Det här jobbar vi på FIM med. Vi har precis tagit fram en modell för att riskkategorisera företagen som vi kommer att använda då i tillsynsprocessen framöver, för att försöka gruppera in företagen i var vi anser att de är mer eller mindre riskabla, kanske vi ska säga. Tillsynskollegorna, det är ett arbete som tar mer och mer tid. Det finns ungefär 100 tillsynskollegor för försäkring i Europa. Och där är det ju viktigt att vi har någon form av gemensam hållning, att vi har ett regelverk så att en försäkringsgrupp eller en finansiell grupp överhuvudtaget känner igen sig mer eller mindre då i olika, även i olika länder. Att det inte något lands lokala regler som gäller för en grupp och något helt annat som gäller för en annan grupp, så att det bara helt och hållet blir styrt av var man har sitt huvudkontor. Och där tar ju då framförallt IOPA en stor del av initiativet. Men vi deltar i flera olika sammanhang, arbetsgrupper, för att delta i såna här frågor. Inte bara att vi naturligt nog är medlemmar i en mängd olika college, utan att vi deltar i regelverksarbetet också för att få till stånd någon form av övergripande principregelverk. Interna modeller är någonting som vi har deltagit mycket i. Men om vi tar alla de här fyra punkterna här, så är de här del av någonting som vi kallar för IOPAs förberedande riktlinjer.
som är någonting som alla länder i Europa då ska fokusera på in till dess att Solvens 2 är på plats. Och det är en del av det hela riktlinjepaketet som kommer att gälla från 1/1/2016. Ska man nämna någonting så vad gäller interna modeller så har vi verkat väldigt mycket för att till exempel att när man ansöker om att få använda en intern modell för kapitalkravsberäkning så ska vi ha en gemensam ansöknings... om jag säger blankett så låter det lite fånigt, men när man ska ha en gemensam ansökningsprocess, det ska finnas ett likartat dokument över hela Europa som man ska fylla i, framförallt för en försäkringsgrupp som alltså inte ska behöva göra flera ansökningar, utan man ska kunna, man ska beskriva alla sina ingående företag i gruppen, men man ska göra det då i ett och samma format. Man kan behöva kopiera så att man är tvungen att skicka till flera, men de ska inte innehållsmässigt skiljas åt. Vi har jobbat väldigt mycket i den kommittén med att försöka tolka så att vi har en gemensam syn på hur man aggregerar olika risker och vilka diversifieringseffekter som man kan få tillgodoräkna sig. Och överhuvudtaget så den kommittén deltar vi väldigt mycket i just för den här erfarenhetsutbytesdelen. Ja, men vi har sett det här vad gäller interna modeller. Har ni sett något liknande när man diskuterar principfrågor? Det är inte så att man liksom går in i en enskild, ett enskilt företags detaljer och lämnar upp uppgifter så, utan mera. Men vi har sett det här på flera av våra av de modeller vi granskar. Är det någonting som ni andra ser eller är det ett lokalt nordiskt fenomen? Solvens 2-rapporteringen. Jag kan bara understryka att under den här perioden fram till 2016 så det är jätteviktigt att ni tar den chansen och försöker att rapportera in under den här försöksperioden. Än så länge kan man ju inte det eftersom vi inte har systemen riktigt på plats. Det är ju den inrapportering vi har idag, den går ju direkt till FI och vi är mottagare. Imorgon kommer det bli så att rapporteringen för Solvens 2-ändamål, den kommer gå till Finansinspektionen och sen kommer vi då skicka vidare till Europa. Och den rutinen, det andra steget, är inte riktigt klart. Och det första steget är inte heller riktigt klart. Men det blir en dubbelt så stor process för oss. Vi kan bara konstatera att det här är någonting som är... Ja, men det här är någonting som är nytt. Det måste vi testa. Vi måste testa det och ni måste testa det. Så vad ni gör, fundera på om ni verkligen inte... Det vore jättebra om ni kan binda upp resurser som ska jobba med det här. Vi har definitivt gjort det, men... Mm. Nu börjar jag väl dra ihop så här. ORSA-processen. Och här, jag har blivit väldigt starkt tillsagd att jag inte får prata engelska. Men jag ser ju att det står på engelska där. Det är den egna risk- och solvensbedömningen som varje företag ska göra då under Solvens 2. Man ska göra det årligen och det ska vara en framåtblickande bedömning. Och det ska en beskrivning. Det är alltså ledningens eller företagets rapport till styrelsen då varje år om företagets risker. Och man ska då jämföra de legala kapitalkrav som finns, ska man jämföra med en egen bedömning. Och den vägen ska man då kunna hitta om man har anledning att ändra i sin riskhantering eller om man har anledning att kanske ansöka om en intern modell eller köpa återförsäkring, vad det nu kan vara. Det här kommer ju också finnas i tjänstepensionsdirektivet, så även tjänstepensionsföretag bör börja fundera på det. Och jag kan bara säga att det här är större än man kan tro. Det kan vara smart att göra det här i någon testvariant, bara för att tänka igenom vad är det som skulle finnas i en sån här. I och med att det här ska vara företagsspecifikt eller gruppspecifikt så är det ju, det finns ju väldigt lite vägledning om det här. Det finns ett antal riktlinjer i det här paketet som är på remiss nu. Men i huvudsak så är det ju, det handlar ju om att beskriva det egna företaget och de riskerna. Det handlar ju inte om att göra en i första hand en tillsynsrapport, utan det handlar om att göra en redogörelse som ska gå till det egna företagets styrelse. Så att det finns stora tolkningsmöjligheter som varje företag måste göra själva då. Ni som kommer från branschen, ni vet att ni har fått en
tillsynsenkät där ni är tillfrågade om förberedelserna inför Solvent 2. Hur ni ligger till, vilka resurser ni lägger ner, vilka projekt ni har, vilka aktiviteter ni gör. Det här är ju då en enkät som den kommer att ge oss möjlighet att dels fokusera på vissa Solvens 2-frågor som vi ser att många skriver att de inte har hunnit med. Men det kommer också ge oss ett bra underlag för att vi är skyldiga att återrapportera till EIOPA 2 gånger under den här perioden fram till 2016. Och även för vårt tillsynsarbete då under 2015 så kommer den här kunna ligga till grund. Mm. Yes, nya bilder. Jättekort här. Viktiga frågor framöver. Ja, det här är ju en svensk. Det här har ju varit en svensk hjärtefråga hur vi ska hantera diskonteringsräntan när man beräknar försäkringstekniska avsättningar. Och om ni har sett det och undrar vad det är, att det dykt upp en ny arbetsgrupp inom Europa som ska prata om räntemodeller för diskonteringsränta, så kanske ni reagerade som jag och många av mina kollegor gjorde. Men det här har man ju jobbat med i åratal. Och det stämmer. Vad den här arbetsgruppen faktiskt ska göra nu då, det är att slå fast den exakta principerna och processen för hur räntemodellerna ska hanteras, hur det ska publiceras, vilka verktyg det ska finnas. Men också precis vilken ränta som ska användas. För oss är det ju, och det är ju skälet till att vi har lagt så mycket tid på det här tidigare. Vi har ju haft en ordförande i en av arbetsgrupperna som har jobbat med det här. Det är ju precis bara det här att vi inte är en del av euroområdet. Vi är påverkade av euron, men svenska kronor är inte euro. Så att vårt intresse kommer i huvudsak att gå in på att vi ser till att de olika valutaområdena kommer att tas upp på ett bra sätt. En annan gigantiskt stor fråga som naturligtvis är jätteviktig, det handlar om vad EIOPAs roll är. Och det här gäller väl för alla ESO:erna, vad är rollen för de här myndigheterna framöver? Och för EIOPA är ju problemet, om det nu är ett problem, men just nu så går man från ett gigantiskt regelverksarbete till. Ja, och det är det som vi behöver diskutera. Vad är det man går till? Man går till en tillsynsmyndighet, men exakt vad är rollen? Och får jag önska mig så handlar det ju om sånt som där man kan bidra. Inte nödvändigtvis att de behöver titta på mig och se om jag precis gör rätt, utan mera. Om vi tar det här tillsynskollegorna till exempel, så handlar det ju väldigt mycket om någon form av allmän känsla av rättvisa. Vi ska hantera grupper så lika det går om de är lika. Lokala skillnader kan finnas alltså i verksamheterna, men självklart ska vi ha gemensamma principer, gemensamma processer för det här. Interna modeller. Det är jätteviktigt att om vi har en grupp med interna modeller så kan inte ett land tycka någonting och ett annat land och helt annat om det är samma modell vi talar om, utan de här måste prata med varandra och samarbeta. Komplexa tekniska områden, där har ju EIOPA stor möjlighet att ha olika expertcenter där man kan då ha erfarenhetsutbyte, man kan lösa kvistiga frågor, man kan bidra med frågor och svar och ja, samordning. Dialogen med kommissionen och med andra myndigheter är ju jätteviktig, och den är ju betydligt bättre om vi gör någon form av enad kommunikation än att varje land av 28 gör det var för sig bara. Och tillgång till data är ju ett annat sånt här. Det är klart att det är mycket mer intressant att ha tillgång till hela Europas data än att ha tillgång bara till ett lokalt material. Ja, men det var väl det jag tänkte säga. Jag drog över lite, ursäkta. Ja. Tack Åsa, du får gärna stå kvar. För vi har ju en liten frågestund nu, och då tänkte jag att det är väl bra om vi börjar med frågor till Åsa. Så vi har allting färskt i huvudet här. Så gärna några frågor till Åsa. Då kommer jag med en mikrofon här. Där.
En fråga gällande JORP 2. Det är ju väldigt detaljerat som du har beskrivit och det ställs ju en högre krav på riskhantering och riskkontroll. Men samtidigt så kommer man in, eller så ställer man inte något krav på att det ska finnas någon funktion för regelefterlevnad. Hur ställer sig Finansinspektionen till det? Det tycker vi naturligtvis att det ska. Det är ett minimidirektiv, ja, så att ni har ju möjlighet, ja, att... Men det finns ju med i vårt förhandlingsunderlag till... nu ska vi se, vad är det Birgitta förhandlar nu då? Vi har alltså lånat ut med en medarbetare till departementet som är med i förhandlingsarbetet. Så att du har helt rätt i det. Vems telefon? Några mer frågor till Åsa? Hej, jag tänkte fråga, hur ställer ni er till allt arbete som pågår liksom ovanför EU på global nivå? Vad är det för några frågor där som kommer att liksom komma in på försäkringsområdet? Jag har hört att det finns kapitalkravsregler på gång från, jag tror att det är IOS, nej inte IOSCO, IAIS kanske det. IAIS. Ja. Hur kommer det gå via EU in, eller hur funkar det där? Dels så har vi ju en... Alltså både Europa och olika då av de här samarbetspartnerna hos andra myndigheter deltar ju. Det finns arbetsgrupper som jobbar med dels med ekvivalens, hur man ska se på olika system, men det finns också det här med de största, va? Där man då har identifierat ett antal stora internationella grupper och sen nu är man i full färd med att uppfinna Solvens 2 på nytt, kan man tycka då, vi som har jobbat med Solvens 2 i många år. Vi följer det och vi har tät dialog med de som deltar i de här grupperingarna. Vi är ju med i IAIS som myndighet, men vi har valt att inte jobba liksom aktivt i de arbetsgrupperna eftersom vi... Ja, våra bolag är ju inte med där. Det är ju något bolag som är tillräckligt stort. Men i huvudsak så vi observerar det. Men det är en jätteviktig fråga. Det vore ju förödande om vi skulle få ett kapitalkravsregelverk som skulle ställa helt andra krav. Ja, och då talar vi väl kanske att man skulle få... Alltså högre krav är ju tungt i sig, men att det är annorlunda krav så att man dessutom måste... Liksom uppfylla ett annat regelverk på ett antal olika punkter, inte bara att man behöver ha ett kapital. Tack. En till fråga till Åsa där. Här är väl en fråga generellt vad gäller EU och ikraftträdandet av alla direktivförordningar, tekniska standarder med mera. Det är ju lite svårt ibland att hålla koll på när allting träder i kraft. Det är det för oss också. Ja, det, och man öppnar ju inte Official Journal varje morgon och det är lite udda tidpunkter som saker träder i kraft. Och jag tänker på EMIR så är det ju en infasning. Tänker ni lite på kanske att ha någon tidslinje på hemsidan, lite mer informativt så att man enkelt kan följa alla de här datumen? För det är väldigt svårt att hålla koll på. Omnibus 2 är väl, det kommer väl i Official Journal den här veckan, så just den är ju klar. Men vi har faktiskt pratat om att försöka få till stånd en ordentlig del på hemsidan med alla dokument som är aktuella just nu och även en tidsskala. Så vi hoppas att vi går i land med det. Jag kan nämna det att det pågår ett arbete nu att förbättra presentationen av gällande regler på vår hemsida som vi hoppas ska bli klart så snart som möjligt. Vi finns också tillfälle att ställa frågor till Martin eller Marie. Annars så föreslår jag att vi tar en kort bensträckare nu. 10 minuter. Till 9:20 samlas vi igen. Och då för att lyssna på Karin Lundberg och Europeiska bankmyndigheten.